heter Kristin Bodell. Jag föddes i Råsunda 1995, 1 november. Jag pluggar översättning och jag har pluggat statsvetenskap och franska också. Jag har pluggat i Frankrike. Inte jobbat, nej. Det är väldigt roligt, fast människor har mycket kortare stubin. Men man har väldigt, väldigt kul i Frankrike. Kanelbullar. Instagram. Huvudet bland molnen, definitivt. Jag är nog arbetsmyra, tror jag. Både och, på något konstigt sätt. Ja, både och. Inte jättefan, faktiskt. Bambu. Tåg. Både och. Älskar att gå. Älskar att cykla. Max. För de har mer vegetariskt. Kindpuss, faktiskt. Fries. Intressant. Lite småkomplext, skulle jag säga. Men intressant. Väldigt enkelt. Mer tågåkande, mindre flyg, mindre buss, mindre bil. Nej.